Välkomna till Plattform 4 som idag sänds ifrån Västerås. Gråmulet och ganska tråkigt. Mikael Gavell heter jag. Det här är en samsändning mellan Radio Norrbotten, Västernorrland, Radio Sörmland och Radio Västmanland. Och idag, ja, då ska ni få träffa tre av tjejerna i en musikgrupp ifrån Riddarhyttan. Riddarhyttan, ja, det är ett litet samhälle i norra länsdelen. Headshakers kallar de sig för. Ni träffar dem någon gång runt 9:30 denna morgon. When your body is coming apart at the seams and the whole thing's feeling low, you're convincing yourself that there's nobody there. I know how you feel, like somebody has taken the wheels off your car when you had somewhere to go. Well, it's annoying not going to get very far, I know, but somebody cares. McCartney, känd från Beatles, Somebody Who Cares. Och Headshakers, våra gäster, ja, de gillar 60-talsmusik, kommer ni att få höra sen, lite senare under sändningen. Bland annat då Beatles och kanske även den här låten.
Ja, denna melodi har ju i dagarna, eller i alla fall nu i veckorna, släppts med Bananarama, också en ny variant av Beatles Help. Originalet är nog bättre, tycker jag. Jag har fått en skiva tillsänt mig ifrån Norrland faktiskt, ifrån Norrbotten, med ett gäng. Och det är två stycken, det är Kent Marklund och Roland Andersson. Och de skriver här i ett litet brev att de har legat 23 veckor på Norrbottens toppen, eller Norrlands toppen. Och det med en låt som handlar om sommaren, Sommaräng. Jag ville tala om för att du skulle veta. Tala om för dig, finns om sommaren en äng där jag brukar leka. Dit ska du följa mig. Där är det gröna grön. Låten får en att längta till sommaren. Jag sitter här och läser om en rekordstor lottvinst. Och det är 14 personer som får dela på den här. Och vinsten, $100 miljoner. Och de lyckliga, de utropade sig till veckans vinnare i amerikanska delstatens Pennsylvania ska det vara. I ett lotteri. Alla jobbar på ett tegelbruk i grannstaten Ohio. Men det är ett problem. Det statliga lotteriet har sagt att de får tåla vänta då tills datorerna har gått igenom alla 87 miljoner lottsedlar för att se om det finns fler vinnare. Det kan nämligen finnas fler. Och om de inte får konkurrens, då får de dela på dessa $100 miljoner. Och det motsvarar då 45 miljoner kronor för varje person. Och det lär ju räcka bra många år. Thank you.
brylläggaren vår dans. Ny mån ger bäcken sin glans. Bäcken spel ljuder genom skogen och lockar oss mot den gamla logen. Green.